Välkomna, och vi har precis avverkat här Fall Brawl, och vi ska kolla in nu om det blir några bilder. Självklart ska vi ha lite analyser sen. Bruno? Jo, det är faktiskt så att vi har för en gång skulle skickat oss bilder, lite stillbilder ifrån just galans Fall Brawl. Bra, vi börjar med att kolla på dem. Ja, innan själva galan Fall Brawl ute på parkeringsplatsen så var alltså Hulk Hogan intervjuad utav Mean Gene Okerlund. Det är någonting väldigt speciellt inträffade. Vi ser honom här stående med sin nya motorcykel och alla fans runt omkring. Så kommer en sån här monster truck, och i den så sitter givetvis den här stora jätten, den nya jätten. Och motar rakt över Hulk Hogans motorcykel. Där röker en knarv på 120 laken. Och han ser inte stor ut i bilen, men han är stor den här jätten. Ja, 2,19 och väger väl närmare 200 pannor. Tycker han påminner lite om Andrew the Giant. Kanske har samma elefantia-syndrom. What are you doing? Are you out of my... And set the top. Ja, och sen så börjar ju galan i alla fall då. Första matchen var Johnny B. Badd mot Brian Pillman. Och det var faktiskt Johnny B. Badd som vann den här matchen. Lite lång, men annars en bra match. Den kom Sergeant Craig Pittman nerfarande från taket och gav sig på Cobra bakifrån. Och lyckades faktiskt vinna mot Cobra. Ja, den var kort och det var jag glada för. Och sen lyckades Diamond Dallas Page ta tv-titeln från Renegade. Och det var bästa fighten på galan faktiskt. Och sen Harlem Heat tog faktiskt tag team-titeln ifrån, vilka var det nu? Bankras bak och Dirty Slater. Medans Parker höll på att hångla med Cherry och lite tråkig fight. Sen hade vi Arn Anderson mot Ric Flair. Och med lite hjälp av Brian Pillman så lyckades faktiskt Arn Anderson vinna den här matchen. Och som avslutning i den här buren så vann Hulk Hogan, Lex Luger, Matchman och Sting när Zodiac gav upp. Och efteråt så gav sig den här jätten på Hulk Hogan igen, och han låg där helt kvartad. Och det var ju efter Hogan hade spöat Salvan. Ja, det där var lite snabb kommentarer. Nu ska vi gå in på den här djupanalysen, och då börjar vi med själva intrycket av hela galan. Jag måste säga, det är jättebra galan, skulle jag säga. Det var ingen riktig toppfight på den. Det fanns ett par stycken som var okej, men... Ja, framförallt var det så att de vi trodde skulle vara toppfighter definitivt inte var toppfighter. Sen tycker jag att de skulle ha lagt in ett par matcher till och inte gjort de andra så långa. Vi tar Pillman mot Jompa B. Badd. Två superbra gubbar och... Vi ska säga att de brottades alltså i 30 minuter. Ja, och det funkar bra. Men jag menar, hade du hyvlat ner det till 15, då hade det varit en drömfight. Ja, jo, men de körde alltså 20 minuter först, och sen fick de en 10 minuters förlängning, och förlängningen var bra. Men de första 20 kanske de kunde ha klippt ner bra mycket i alla fall. Där var det två good guys, och de lyckades ändå, ska vi säga, ingen direkt fulning, och när de gick därifrån var de good guys båda två. Ja, fast det var lite grann att Pillman fick ta på sig den här badrollen under matchen i alla fall. Ja, men det var inte värre än att han var good när han... Nej, det var han absolut inte. Badd vann. Johnny B. Badd vann. Och vi går vidare nästa. Sen hade vi ju Cobra mot Pittman, och det hade vi knappt märka någonting förrän matchen var slut. Nej, det var ju, i och för sig hade vi velat sett lite mer just därför jag har sett för lite av Cobra, men Pittman kommer neråkande från taket, det var ett patronbälte runt halsen på honom och sänker honom. Det var ett par minuter fight, men förvånande att Cobra som lanseras på ett så tidigt stadion för torska. Ja, det var det mest överraskande resultatet faktiskt, att Cobra förlorade den matchen. Men där har vi returupplägg. Ja, det måste bli retur, för annars är ju Cobra körd. Han måste ju klara av Pittman. Nästa fight? Ja, då hade vi ju Renegade mot Diamond Dallas Page om tv-titeln, som kanske var galans bästa fight faktiskt. Precis, jag ville utnämna den till galans bästa fight. Jag vet inte vad det... Hörde du nu att du sa galans bästa fight och Renegade var med i den? Ja, just det. Trots att den... Och vad handlar det om där? 8-10 minuter bara. Ja, den var nog inte ens så lång. Den kanske 5-6 tror jag den var. Och jag tror aldrig jag har sett Diamond Doll så snygg. Ja, men om, för oss som tittar på matchen då, för oss som tittar på matchen så var det faktiskt en mycket bra match. Ja. Där Diamond Dallas Page verkligen visar hur bra han är. Precis, för att Renegade fick göra sina bra grejer. Och allt emellan, allt agerande och allt lir skötte Diamond Dallas och gick ner grejerna också. Precis. Och? Ja, han är ny champion. Just det. Och förutom ny champion, vi har alltså nya champions på tagteam-sidan också, Harlem Heat. Ja, det är inte lika roligt. Det är tredje gången de är nya champions. Eller det är tredje gången de är champions. Det var... Där var det lite kontroversiellt. Ja, men det var ju den här grejen med Cherry och Parker. De stod ju och, vi hade alltså två ringar bredvid varandra här på Fall Brawl. Och i den ena ringen så brottades Harlem Heat mot Bankhouse Buck och Dirty Dick Slater. Och i den andra ringen så stod Parker och Cherry.
nästa match. Sen var det Arne Andersson mot Rick Flair. Och det mest intressanta på den fighten, i och för sig, den var lång och den var ganska bra. Jag tycker den var ganska bra. För lång, bort med 5-6 minuter, det var en kanonfight, men tycker den var bra ändå. Men det mest intressanta det var att Brian Pillman kom in och hjälpte Arne Andersson i slutet. Och nu är det väl så att Pillman är bad. Och ihop med Arne. Ja, man. Alltså missuppfattande, nu ihop i tag team. Ja, de kör tag team ihop och vi kommer få se dem brottas idag faktiskt. Då kommer vi till main. Ja, main eventen, det var den här Wargames-fighten. Där Hulk Hogan lyckades få Zodiac att säga no, eller yes, eller vad det nu var. Ja, och åtta man bufflar runt i två sådana här fågelburar och... Nej, det var en av de sämre Wargames-fighterna jag sett. Så att Wargames går faktiskt att göra ganska bra. Ja, det visste de inte här. Men, avslutning. Ja, just det. Ja. Efter matchen så skulle ju Hogan få in Kevin Sullivan i ringen och misshandla honom. Men då kommer ju gästen in istället och misshandlar Hogan. Nu har vi alltså gått igenom Paul Brawl. Lite besvikelse. För långa fighten del kunna bli bra. Och det här med de här fågelburarna var inte alls bra. Men vi fick några upplägg. Jätten är på väg in. Pillman har blivit bad. Nu ska vi kolla vad det är för fighter idag. Vi drar det lite snabbt. Ja, vi har ett par riktigt bra fighter faktiskt. Vi har Stud Stable mot Tim Horner och Brad Armstrong. Och sen har vi de andra två Armstrong-brorsorna. Scott och Steve Armstrong mot Flying Brian Pillman och Arne Anderson. Ja, det är första gången vi får se dem i tag team. Ja. Och så ska vi få se en video på en mycket intressant brottare som jag tror du kommer gilla. Ah, det är han Disco Inferno. Disco Inferno. Ja, det får vi kolla in. Du är lite lurig på det där. Hör du, matchbilder från Paul Brawl. Kommer du rulla in några mera bilder? Nej, vi kommer nog inte få några matcher. Utan vi har, det vi har fått visat här, det är det vi fick. Okej, okay. Och nu börjar vi med bunkan va, och Dirty Dick Slater. Alltså, över till arenan och det är Stud Stable. Okej, då har vi tyvärr före detta världsmästarna Bruno. Det är alltså Bunkhouse Buck och Dirty Dick Slater som blir av med bältena på Fall Brawl. Nu ska vi få se en match mot Tim Horner och Brad Armstrong. Ja, det är inte så dåliga motstånd. Nu, ja, jag vet ju inte om det är något upplägg kan det inte vara, men de var lacka på Parker som tyckte att han stod bara, de tyckte han stod bara hångla med Cherry där och kunde inte assistera dem så att de blev av med bältena. Och det värsta av allt var att det stämde också. Ja, till och med Gene Okerlund höll ju med om det efteråt, att så där ska inte manager hålla på. Och han är nu sliten mellan två saker då. Sina grabbar och så Cherry. Men han har ju lovat om att ni ska få en returmatch snart. Han ska fixa det, en ny titelfight. Och då ska de ta tillbaka titeln. Ja, det stökiga att de tredje det upplägget är Nasty Boys som också... Nej, de är inte bäddningar, så är det. Så att, det glömmer man ju alltid bort. De är good guys. Här möter de ett par bra gubbar. Jag kan inte uttala mig så mycket om den här ljusorgen, men Armstrong är ju riktigt bra. Ja, men Tim Horner är också en väldigt bra brottare. Jag har sett honom brottas många gånger. Tyckte Bunkhouse var framförallt i början på den här matchen på Fall Brawl lite tam. Eller väldigt tam. Ja, jo, men han var lite väl tam kan man nog säga. Han fick mycket stryk och lyckades inte få någonting utvärt. Ja, kom igen lite på slutet, men... Som sagt, det var faktiskt Slate gjorde en bra match. Ja, han gjorde mer än man brukar göra och... Bankan gjorde mindre. Hansson vet jag ju en mycket välbrottande kille, men du säger att den här gubben var ett annat. Tim Horner, eller? Tim Horner, ja. Det också är bra. Ja, han är väl inte i samma klass som Armstrong, men strax under. Dirty Dick Slater. Och se hur länge han står ut här till morgonen. Jag vet när Regal mötte dem här, han tyckte de luktade väldigt illa i alla fall. Ja. Monkey flip från Slater. Och sen så backsar han sig över, men håller på att torska där. Ja, han har händerna på repen. Kanske kan räkna med att de snart får gå upp mot Harlem igen, eller kan det vara så att... Harlem kanske sampar titeln mot Nasty Boys och då har vi Nasty i en oerhört gjord affär med Bunkhouse Buck och Dirty Dick Slater. Ja,
Ja, det är möjligt. Vi får väl hoppas på att det inte blir två bad guy tag team igen. Nej. Utan de får möta bad mot god nu. Ja, det är på singelsidan är det brist på badgubbar och på tagteamsidan är det brist på godgubbar. Ja, det stämmer. Vi har väl fått ett nytt tagteam nu då. Vi har inte visat dem än, men det är American Male som alltså Marks Alexander Bagwell i täten där. Och med? Scotty Riggs heter hans medhjälpare. Någon som har kommit in precis? Någon som har kommit in precis, ja. Och har du sett dem i farten? Ja, jag har sett någon match med dem faktiskt och de är inte alls oävna. Han Scotty Riggs ligger inte i Bagwells klass, men han är inte långt ifrån. Ja. Det där med Alex Wright och Bagwell ihop. Nej, det fungerar visst inte. Jag vet inte vad det var som förstördes där, men... Eller också är det att de vill lansera fortfarande Wright på singelsidan. Precis, han ska göra sitt på singelsidan först. Och kanske tyskarna kräver det. Men det är synd för Wright, för att han skulle nog... Eller det skulle han tjäna på, gå lite tagging faktiskt, ihop med någon amerikan. Jag tycker han har börjat funka bättre som singelgubbe. Ja, han har ju funkat bättre överhuvudtaget, right? Han har nog tagit sina värsta. Nu ser man bara som wrestler, inte som tysk. Det märkte jag redan på full roll att Dirty Dick har lite av Ondorps plås och fnysgrejer för sig. Ja, lite grann det där. Mm. Inte som Paul Ondorf, men lite grann. En tag in till Bankhaus Back. Jag ska se om bunkan är piggare idag. Verkar inte så. Men han laddar nog för en slägga nu. Nej, oj. Vad kraftiga... Bunkan laddar för sägen, men får inte till den. Där är jag. Nej, han håller kvar. Det är en snygg kombination faktiskt, när man drar över varandra. Ja. Krävs ett bra samarbete. Och så bara det där. Det är absolut inte tillåt att dra motståndaren i håret, men det gör alltså Bankhausbacken då. Trots att domaren står precis bredvid. Ja, han satt med sin rallarsving och en backhand, men det funkar. Crossbody block ifrån Hansson. Nej, de får inte ha en tork till här direkt efter. Okej, okay, om de har torkat VM-kör, men det här är inte bra om de torkar. Nej, definitivt inte mot Armstrong och Horner som inte rankas speciellt högt faktiskt. Hur det där känns, rakt ner på bicepsen. En tag, då får båda vara inne för 5 sekunder. Jag talar inte om vad det greppet heter som Horne gjorde. Var det någon axhandel-variant? Ja, en double axhandel var det. Oh, uthärdligt. Att han dök inte så mycket och slog lite år där, som blev lite uthärdlig på det. Vad är det för arena, Bruno? För det är inte med MGM. Variant, utan det är väl en... Frank sa att de ska filma mer när de är ute på turneringar nu. Ja, jo, men det är lite eller mer på turnéer. Men jag vet faktiskt inte vilken arena de är. Det är en tag, va? Nej. Det är nära en tag. Det var en tag, ja. En korrekt tag. Ja, domaren... Nej, men det var en tag. Ja, det var en tag, men domaren har inte sett den här tagen. Och där var det definitivt ingen tag. Ja, han bara slog i luften istället. Ja, för att ge domaren ljudet av att det var en. Samtidigt som att de är alltså good guys och då kan de... Då är det okej, okay. Publiken säger ingenting. Jo, det var nog en tag. Bara för att fulingarna ska ha sitt. Jag tror han håller på att tappa brallen när bankar upp. Taggar inte, snackar bankarna om, men det såg ju inte domaren. Konstigt att han inte såg deras tag. Nej, det är inte ofta som de brukar missa bad guysens tag. Vi får se. Det är inte ofta de taggar. Utan de brukar ju fuska gärna. Vi ska se om Cherry är på väg in igen. Hör du, domaren är han där och smyger igen. Ja, men nu har domaren sett honom i alla fall.
Ja, en ryggliknande variant han gick över. Där tog den. Där brukar man släcka. Oj, nu vaknar våran polare Bunkan. Men ni Bankas back där av första raggarproppen här. Kommer Slater in och först en han är bra på sina armbågen, brukar Slater sitta bra. Ja, han sätter gärna en armbåge rakt i huvudet. Ja. Lite grann utav den här Dusty Rhodes grejen faktiskt. Någon bionic elbow grej. Försökte han stötta runt med lite fotarbete, men det gled han snart ner på hela dagen. Får inte ut någonting där, det är hål i där buntar på hela tiden. 1-2. Det ryckte näsan av honom i alla fall. Ja, han får snyta sin nacke. Den är han bra på. Ja, en spinning neckbreaker. Och den gör han enormt bra. Men du, det kan vara så att Cherry kommer glidande va, på en liten mysgrej med Parker sen. Det är aldrig omöjligt att hon kommer in. Hjälp han inte när Parker är här. Vi slänger han ut honom emellan repen, vilket alltså är tillåtet. Att du inte Bunkan gick fram, kanske han lämnade till Parker. Ja precis, det är absolut inte tillåtet för en manager att lägga sig i matchen. Han måste hjälpa grabbarna som inte lackar på han länge, för de var enormt irriterade på, milt sagt, på Parker efter det, att de blev av med bälten. Dirty Dick Slater. Vad räknar han på nu? Oj, oj, oj. Varsin doja i skrin och sin armbåge i roten. Och ska han glida in en krabba? Nej. Ja, det var bara en vanlig fot i magen. Vet du något om Bankhouse Back innan han blev Bankhouse Back? Nej, väldigt lite faktiskt. Jag vet att Bankhouse Back inte är hans riktiga namn. Oj, sensationella uppgifter. Ja. Om han har varit annat förbund eller någon andra karriärsgrej. Nej, jag är ytterst tveksam till vad han egentligen har gjort innan. Däremot vet jag en sån som Dirk Slater som nu slängde ut Horner ut över toppen. Det skulle bli diskad. Han har ju brottats väldigt länge och varit tag team champion bland annat i WCW. Ihop med vem? Det kommer jag inte ihåg faktiskt. Men varför gick han i däck där sen Slater? Ja men det var ju bara för att visa eller för att ligga där som han vore nedslagen. Han har inte gjort någonting. Det är inte han som har slängt ut Horner. Det var ju enbart för att lura domaren alltså. Parker laddar för en frispark igen på hånet då. En Russian leg sweep kommer. Han sätter greppen bra tycker jag. Dirty Dick. Nu kommer det nog en knee drop här. Han är ganska bra knä faktiskt. Ja, han är jättespektakulära grepp. Man sätter dem perfekt. Jag fick inte med honom på någon standing suplex där. Han försökte på en suplex, ja. Men jag har torskat på den själv. Förmiddagen är på väg upp där. Nu är Bunkan utvilad. Nu gäller det att hålla borta hornet där från Armstrong. Ja, det gick inte så bra. Men han vittar på ändå, Bunkan. Dirty gick på, oj! Dubbla armbågar och så en underarm. Ja, de armbågarna just in på Slater, det var väldigt bra. Ja, vad snygga. Men det var att Slater plockade upp dem väldigt fint också. Precis, och där ligger han och fladdrar. Det är två sköna leor. En Tess Press kallas den där. Vad hette den? Nej, vad gjorde Slater? Han skulle på Armstrong, men han missade. Efter den här gamla brottaren, Lou Tess, som var världsmästare, var det 60-talet någonstans? Tess Press, sa du? Ja. Men du, var Dirty Dick golvade nästan Bankhouse. Ja, då, nu är i och för sig det... Ja, Bankhouse back ligger illa till, men frågan var inte Slater lite över. Ja, men där finns han till, ja precis.
Och sen en sån här kastratare, va? Ja, de är ganska fina de här killarna faktiskt. Ja, ja, ja. Nu gäller det att få till någonting här. Kan du se vad flygande är? Plocka upp han nu och torpedera. Nej, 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 nej. Och Parker, Parker är där och fixar. Ja, men här, han är faktiskt inne i repen, så här ska det inte bli någonting. Bra, bra, bra. Och de vann faktiskt. Det var en ganska underhållande fight och fick se en del riktigt bra grepp. Ja, den satt igång i slutet här. Banklas Bakker och Dödlisläktet vann alltså. Och de var väl i och för sig bättre i den här fighten. Ja, och ska vinna. Och vi hoppas att de snart ska vara uppe i en VM-titel. Johnny B. Bad på väg in till ringen här. Idag ska han få möta Otis Apollo. Det är inte någon av de största utmanarna, men Johnny B. Badd har alltså vunnit mot Brian Pillman på Paul Brawl. Ja, det gav han... ja, är det på... Vad är det? Ja, blir det Halloween Havoc, va? Halloween Havoc är nästa storgala, men Johnny B. Badd ska få den matchen innan. Jaha, det var inte beslutat att det skulle vara Havoc. Han ska möta Sting om US-titeln innan. Innan Halloween Havoc. Och det var den matchen han vann rättigheterna till genom att spöja Flying Brand filmen. Förhoppningsvis så får vi den matchen så vi kan visa den. Ja, det borde vi göra. Vi måste ju få rapporter eller vad. Jo, ja, det kommer vi få. Vi måste ju få reda på om man har satt dit den i alla fall. Det här med frisbee... Ja, det är bara en fintare. Det är ingen stålare han slänger ut den i. Nej. Det är bulkmärta fick han med. Lion Brian Pillman, Johnny B. Badd, två enormt bra brottare. Tyvärr är det två good guys, var ju två good guys mot varandra och att de gjorde matchen så enormt lång. Ja, de brottades faktiskt i 30 minuter. Vi såg en del glimtar och framförallt sista 10 minuterna, fantastisk brottning. Men när du inte har något upplägg och lutar dig tillbaka på eller något, då går det inte att brotta 30 minuter och hålla det intressant hela tiden. Nej, de bevisar i alla fall att de klarar inte av det. Ja, men det går inte. Du måste ha ett upplägg då och luta dig tillbaka. Otis Apollo. Förmodligen är det Osis Apollo. Det är Osis att han är med i den här fighten. Där kommer han få massor med spö. In. Där plockar vänder upp. Där var med på bra. Aj, aj, aj. Men Apollo är ingen sopa tycker jag på att gå med. Nej, han gjorde ett par fina grejer. Det är alltså, Johnny gjorde ett par Mexican arm drag. Jag har ju sett Jompa göra den där par gånger förut på lirare som inte hänger med på dem och det blev varg, men han gick med bra. Jo, just den Mexican arm drag, den kräver mer utav motståndaren än utav den som utför den. Och gör inte motståndaren rätt och ser det dåligt själv. Där. Vad var det för hemmabyggare? Ja, någon kombination av ett kast och en fall away. Tror du att det här är en snabb fight? Nej, tjuvdragning där i facet. Och Jompas vackra face blir demolerat. Brudarna buar höjvet. Väg in, runt, plocka upp en dropp. Nej. Där kommer. Där kom den, det kissar tomt med. Jag vill hellre se han göra något av de andra greppen, men nu är det klart då. Ja, det är klart, ja. Fan, snabb fight. Mycket snabb fight, ja. Han behöver inte brottas mycket mer än Johnny B. Badd, utan det är matchen mot Sting som är det intressanta nu. Hur långt var det kvar till den? Ingen aning. Den ska komma någon gång, och inom de närmaste 5 veckorna i alla fall, för att sen kommer Halloween här också. Men det är definitivt att den sker inte på Halloween Havoc, utan det är innan. Nej, för att jag tror att båda brottarna är tänkta att få möta andra brottare på Halloween Havoc. Där gick han med bra som vi snackade om Apollo. Men det här var ju bara en liten expedition, en uppvärmning för Jompa för att visa sig för publiken. Tyvärr, Sting, Jompa blir bad, två kanonbrottare, men två good guys, trots namnet Bad. Charlie Papa, at Fall Brawl, when you sent one of your privates down to the ring, I thought maybe you lost your nerve.
Maybe you didn't have the guts to face me one-on-one. But when you rappelled out of the ceiling, out of the rafters, and attacked me from behind, and I realized that that private was only a diversion, well, Sergeant Pittman, you didn't get the job done. I'm still here, and all you've done was added fuel to the fire. And let me tell you this. What happened at Fall Brawl is only the beginning. It is far from being over. If that's the way you want to play it, that's fine with me. Fall Brawl was just the beginning. Två stycken som vi hoppas ska få komma upp i VM-fight. De har inte varit i VM-kör på ett tag nu. Vi har inte sett så mycket av dem överhuvudtaget på ett tag nu, men som är mycket, mycket bra. Det är The Blue Bloods. Problemet här är väl, Brun, att vi har för många bad guy tag team som vi snackade om förut och för lite good guy. Det är väl därför man inte får se så mycket av dem. Ja. Jag menar, så här ska det se ut när de är bad guys. Publiken ska bua, hata, spy på dem, eller hur? Jo, givetvis. Nej, vi har inte sett alls mycket av Blue Bloods, och ett annat tag team som inte heller har sett speciellt mycket av på sista tiden, det är Nasty Boys. Nej, men det är ju, de har ju fått kliva tillbaka där. Dirty Dick Slater och Backhouse Back mästare, sen har det varit lite med Harlem Heat och så. Ja, det har hjälpt. Upplägget där, och då har de fått stå tillbaka. Ja, det har hjälpt de två tag teamen nu ett bra tag här. Harlem Heat och så Stud Stable. Ja, de här två är bra. Funkar bra. Ett par bra good guy tag team. Och så bara riktiga kör. De här gubbarna de möter ska de väl tortera sönder i alla fall. Ja, nu ska vi se. Det är Barry Houston och vad var den andra? Julio Sanchez. Ja, det är i alla fall Houston som börjar här. En underarm. Oj, vilken höjd. Ja, bra höjd för höftkastet. Ja, han har flyttat in bra med Rieger. Ja, med bra ihop. Och lyssna på publiken. Det är som Bruno säger, det värsta som kan hända, framförallt om du är bad guy, det är att inte publiken reagerar. Och jag har haft de här parningarna, eller finna med good mot good och bad mot bad, men de här är ju, de har snackat skit om Amerika och amerikanerna, och det är det fula som kan göra. Och där åker han på en fladdrare, va? Snyggt, mycket snyggt faktiskt. Vad heter den? Ja, det var en Flying Head Scissors. Ja, det var det. Han kom upp lite annorlunda. Åker på ett knä där. I bra fart faktiskt. Och kolla vilken nobel tag. Han är bra här, Barry Houston. Han plockar upp Regal väldigt snabbt där på en drop to hold också. Och då ska vi använda Franks eget uttryck, just det där att de säljer mycket Blue Bloods. Jag menar, de är inte rädda för att ta stryk. Oj, han fick precis runt han. Men vad var det där? Rulla runt själv och så snabbt. Det var för att vri armen nu samtidigt. Vad är det för kärring? Precis som kommer in. Han ska misshandlas ordentligt. Och det gjorde han. Det där gjorde han snyggt. Han hade han kopplat där. Åh, vad perfekt han prickade den. Om Ova Frankan sa att av många av wrestlerna så är Regal en favorit, men det är ju där de här engelska brottningen, de här små detaljerna, men det är väl mer mellan brottarna än för publiken, för de ser ju inte det. Nej, det är väldigt få grejer som publiken ser som Regal gör, men han har mycket, mycket med händerna och fina låsningar och... Ja, det är engelsk brottning, vet du. Det är inte samma gimmick, men mycket kopplingar, mycket små svåra grejer, men som inte är så spektakulära. Och stöter ner han. Nu ska vi se om Eaton går upp och gör sin Tower of London här. Ja, och vilken fart han ligger långt bort, den där brukar han pricka. Alltså en flying leg. Oj, och han prickar den perfekt varenda gång han är långt bort. Jag tror han fick lite svårt att sitta efter den här. Ja, han kan ha träffat lite fel. Och så ger han då Regal chansen här att göra sin submission-grej. Ja, vilken är det? Någon abdominal stretch? Nej. Nej, det är någon special. Jag vet faktiskt inte vad han kallar den där. Och lite förnedrande där. Men vinner matchen gör han i alla fall. Ryck av han bara som man sitter och ser den där löjliga frisyr.
Lyssna på publiken. Det är så här det ska vara när man är bad guys. Det ska hatas, det ska spys, det ska engageras. Och han är lagt för att de ger dem så dåligt motstånd. Patetiskt motstånd. De vill ha världsmästaren. De tycker att högadel som de här ska inte födas med de här liken. Och det kan vi hålla med om. Ska vi få se några fina repriser här? Där är han. Han har vissa problem på runt honom där, men det är lite svårt. Men den här är lång, vet du. Oh, vad han flyger. Och löjfrisyren fick spö där, till min stora glädje. Och sen där förstod inte jag vad det där är. Någon amatörkiroprakt och grej som går fel. Men de vann i alla fall. Blue Bloods. Disco Fever, baby, coming to WCW with the Disco Inferno. Oh, do the hustle, baby. Shake your booty, people. Everybody's got boogie fever now that Disco Inferno's here. Check this out. Whoa, what a move! So cool. It's just a disco dancing move. How good do I look today, huh? Everybody's jealous. You got Steve walking around. He ain't screaming no more. Macho Man says, oh no, because I'm here now. Dancing in the WCW. Gary Spivey of the Psychic Companions Network. What are you doing here? I got a vision. I knew you weren't okay. There's something I have to tell you. I know you're not okay. You did? Yeah. How did you know that? I got a vision. Psychics know. You gotta listen to me. Gary, I used to be the highest rated wrestler in the whole world. I used to have so many belts that I could carry them all. I know. I can see these things. You're not okay, but you're Mr. Wonderful. And you're not feeling so wonderful. These things are gonna pass. I see great things for you. You have to be Mr. Wonderful. That's you. That's you. I used to be Mr. Wonderful. Listen to me. You are Mr. Wonderful. They call you Mr. Wonderful. Det är ny musik, men det är inte någon ny brottare. Däremot så har han definitivt ett nytt namn, fast det har han egentligen inte heller. Han som kommer in nu, det är Mr. Wonderful. Han kallar sig inte längre för Paul Orndorff, utan nu är det enbart Mr. Wonderful som gäller. Jaha, det är inga nu. Nej, han ska försöka sig på en ny push. Han har fått nytt självförtroende. Så att han ska upp mot toppen igen. Men är han inte i toppen? Ja, men han har gått många förlustmatcher. Han gick ju på matchen mot Renegade förlora. Ja. Han gick någon match mot Matchman för inte så länge sedan förlora. Och han har haft allvarliga identitetsproblem. Och så fick han hjälp med någon sån här medium eller vad man ska säga. Ja, någon sån här total dåre i alla fall. Ja, som backar upp då. Någon guru liknande typ som backar upp självförtroendet. Det är väl risk här. Vi får sätta på oss fnysskyddet, för han börjar väl fnysa som vanligt. Ja, jag tror inte att han har bytt speciellt mycket på sin brottning, och han är fortfarande bad guy. Och han är ju känd för, det kommer ni väl höra snart, just det, att hans fnysande och stönande matcher. Men det nya namnet på honom, det är alltså Mr. Wonderful, även om han hade det innan också. Han verkar otroligt nöjd med sig själv. Men Paul Orndorff, det existerar inte längre. Nej. Men han retar upp publiken med det. Jag kan påminna om, hade han läppstift också, en slämmiga typen? Nu rasar hon då för mina ögon. Det måste ha varit en grej bara för att det ska synas. Och där är vi. Terry Morgan, det är hans motståndare i alla fall. Och hon verkar halvkär i honom. Ja, jag tror inte det, va? Det var några andra känslor. Precis som vi sa förut. Publiken reagerar, de vill spy, de hatar. Då har han jobbat rätt. Åh, det här blir en snabb fight, tror jag. Ja, nu är det nog nonsens här. Nu är det direkt på bara. Och ni känner väl igen brottningen i alla fall? Ja, jag har lite närljud som man får höra fnyset. Ett ny lift börjar han med. Och sen kommer oj, den där är bra. Och han vinglar in bögarna. Har någon slags tequila-spaj i knävecken och dyker in marmbågen.
Han är höflåst ut och redan ja, kommit. Nu har han börjat fnissa till. Han har fått mjölksyra i polyperna. Aj, snygg! Han är på att klacka ner dem. Jag tror den där tog rätt bra. Den där tog ganska bra. Ja. Det var tyvärr inte följt på stolpen i alla fall där. Men den där kändes. Spottade han på? Nej, jag tror faktiskt inte han spottade på honom. Jag hoppas att han inte gjorde det. Nej, det gjorde han inte. Han var tvungen att spotta ut allt han hade i näsan där uppe. Ja, det verkar inte ha hjälpt mycket. Hör ju på hans mysande. Och så bara dojer på det. Aha, för en gångs skull, Bruno. För en gångs skull såg domen. Men han verkar inte speciellt missnöjd på det på Lundor. Han är så nöjd med sig själv. En där. Han gör om det. En väldigt väg suplex igen. Ja, vad ska man göra när man är wonderful? Ah, jag tycker han är, jag gillar, han är verkligen wonderful, fast ja, inte kanske utseendemässigt, men utan att se dåligt, men hans agering och det där, han är värd en plats på topp. Han kan möta Sting och såna här gubbar och köra riktiga kurvin. Ja, det kan han göra. Han hör definitivt till de här toppmotståndarna. Ja, han har charm. Sting, Matchman och precis. Hogan till och med faktiskt. Då han kan ge extra för de gubbarna. En fin piledriver där också. För brottning kan han. Och han är bara 44, 45 någonstans. Han är nog äldre tror jag. Så han är 46. Och kolla, 46 bass. Tyvärr blev ju hans polare Paul Roma dumpad. De var ju ett enormt bra tag-team-par. Vad var det, Roma, var det på hormoner eller vad var han åkte ut? Jag vet faktiskt inte vad det var han tuffade för. Han är i alla fall nöjd med sig själv nu på Lohndorff, och det kan han behöva för han har haft mycket förluster där i sista. Han ska inte behöva. Kolla den här grejen. Oj, men den tar. Och den håller på att sänka Lohndorff också. Han var, det syns att han har fått ny fart i alla fall. Lohndorff är tillbaka, så vi hoppas att se honom i stora fighter snart igen, värld. All around the world, Asia, Europe, Japan, Africa. Doesn't matter. Turn on those tubes. See the most spectacular world tag team champions of the WCW. Right. Stevie Ray and Booker T. And of course, the sister Sherry. And there's nothing that you're gonna see better. That's right. It kind of goes like this. Me and my brother, three times, if you understand what I'm saying, in such a short amount of time, we have done the ultimate in professional wrestling. And let me tell you something, it doesn't stop here. It goes on and on and on until the year 2000, or until we get ready for it to stop. Tell them, baby. You want to take our belt? Get ready to go through the worst beating of your natural life. Harlem Heat is here, and we're here to stay, sucker. That's right. Yes. Wasn't enough that I came out of the ceiling and I came down on you and humiliated you in front of the whole world. Now you have the audacity to want to come back and face me again? Son, you have lost a marble or two. Well, listen to me, maggot. Now I'm going to take you and I'm going to finish this forever. Do you understand? I'm going to put it to you. I warned you about breaking the code, but you broke the code anyway. And now it's between Marine versus Maggot. I can't even call you a Marine anymore. I'm gonna take you any place, any time, and anywhere, and I'm gonna destroy you. Do you understand me, son? Destroy you! Arr! It's the Marine Corps that's in my blood! Arr! Arr! You know, it's come to Diamond Dallas Page's attention that some of you pathetic pukes out there don't like old DDP. Maybe it's because I've got too much money. Maybe it's because I'm too good looking. Maybe it's because I'm the greatest wrestler on the planet. I'm the television world champion. I mean, what else, you know? But if you think that I care about you cheese whiz sucking trailer trash out there, you got another thing coming. Something else comes to mind.
Johnny B. Bad, lately, has had a problem with arithmetic. He's been saying that Diamond Dallas Page is a zero. Let me help you out here, bad man. Show him. Show him. Diamond Dallas Page is a 10+. Johnny B. Sad, on the other hand, you, let him know, Max, are the zero. And also, all of you pathetic pukes who yell out for the bad man are the zero, too. Dagens toppfight, och nu ska vi få se, ja, två ganska intressanta tag team. Det första kanske inte är så jätteintressant, men det är i alla fall två bröder. Det är Scott och Steve Armstrong. Det är alltså lillebröderna till Brad Armstrong som var inne förut. De är bra brottare. De är good guys, va? Men det kan en hysterisk profil, men det är bra brottare. Ja, det är mycket bra brottare. Vi ska se, Scott var han som kom in där i lite längre håret. Han är väl inte den, han kanske är den sämsta utav bröderna, för han är den minsta utav dem. Han har inte så mycket att sätta till bakom. Ja, men de kan brottas bra. Men nu kommer det intressanta här, det nya tagteamet med just Arn Anderson och hans tagteampartner Flying Brian Pillman. Ja, och det är konsekvensen av Bruno. Ja, det är konsekvensen utav vad som hände på Fall Brawl. Det är alltså Flying Brian Pillman kom in och hjälpte Arn Anderson och spöade Rick där. Nu är frågan om Arn Anderson fortfarande är god, för att han ansågs god innan han mötte Flair. Och om Pillman fortfarande är god, för han ansågs god innan den här galan. Vi ska väl säga så här, Bruno, förlåt att jag avbryter, men jag vill säga en sak här, att Flying Brian Pillman mötte ju Johnny B. Bad, och det är klart att han var lite mer bad än bad i den matchen, men det var inga fulgrejer, och efter matchen, han gjorde inget fult, och efter matchen var han fortfarande precis lika god som förut, och inga upplägg mot bad i övrigt, eller hur? Nej, han... Allt han gjorde på matchen kunde gott och väl gått igenom för att han fortfarande skulle vara god. Precis, det var senare. Och sen var det inte bombsäkert att han blev bad eller när han upp till Flair som var som gris där. Utan det är väl mer vad vi får se nu. Ja, det verkar lite grann som de lanserade som bad guy. Ja, jag tycker det är på attityden. Men annars hade det funnits en möjlighet att Arn var på väg att bli god. Ja, definitivt. Men man såg då den där små tendensen att det... Vad vi kan tyda hittills, Bruno, kan säga i alla fall att det verkar som filmen ska bli bättre. Ja, jag tror faktiskt det. Och att han kommer lansera sitt tag team ihop med just Arn Anderson faktiskt. Jag tror inte jag alls är den tag team. Gäller ingenting i form av att de får någon titelfight eller något? Nej, men det är väldigt viktigt för bägge teamen här att vinna den här matchen, ja, för att komma upp åt i rankingen på tag team-sidan. Arn brottades mycket bra mot Rick Flair. Flair är en bra lirare att brottas mot, men han brottades mycket bra. Ja, vi vet ju att både Arn Anderson och Flying Brian Pillman är mycket bra tag team-brottare. De har ju varit världsmästare båda två. Och den här Spindel Armstrong, som jag... Hela Armstrong-gänget har en bra karriär som amatörbrottare, så de har gedigen brottningskunnighet. Som sagt, är det något det felar på så är det profilen då, men... Ja, det är också den här killen Scott här, han är lite för liten, ja, faktiskt. Men å andra sidan, mot en sån som Brian Pillman så räcker han faktiskt till. Ja, det funkar, men Pillman är inte heller speciellt stor. Ja, men Pillman är på en hundring. Däremot Steve Armstrong, som en gång faktiskt hade en relativt god push i WWF faktiskt. Och vad blev det av det då? Nej, det blev faktiskt ingenting, för han ville inte vara kvar. Han gav upp. Nej, han tyckte det var för jobbigt, det var för mycket resor. Ja, det är det. Så att han tillbaka till WCW då ett tag, och i och med att de körde mycket i Atlanta och var just runt Atlanta hela tiden. Där han bor då, eller var det bara att han ville vara på samma ställe? Då jag vet att de har gymmet där de senare. Hör du, en sak Bruno, vill jag fastslå direkt där, i alla fall är det min mening. Det är ingen snack längre, Pillman är en bärding. Ja, jag kan tyvärr inte säga emot. När han stod och körde med publiken på fulhatgrejer och stirrade till där. Nej, det hörs ju också att publiken håller på Armstrong-brorsorna och... Nej, det ska nog till, för att han försöker ju hela tiden fula här, Pillman. Ja, och sen liret med publiken i... Aj. Jag tänkte göra den så dålig, men det gjorde han väl avsiktligt för att han ska få det greppet.
Ja, det hör jag också. Att som du sa själv, att nu har de bestämt sig för att han är en ful. Han har inte ens tacken. Men frågan är då i sådana fall, om det är så att Arn Anderson och Brian Pillman anses vara onda, vart står då Rick Flair? För att det var mot honom som de gjorde det här. Ska han gå ut nu? Nej, knappast va? Men Bruno, då har vi ännu ett bra men bad tag team. Ja, precis. Ännu ett bra bad tag team. Och skulle Flair då bli good, då har vi ännu en kanongubbe som är good. Och så har vi ingen kvar på bad-sidan. Kan vara den lösningen också, att Flair är kvar på riktiga grisbäden och de här bara kör tag ett tag då. Kan det vara något eller? Ja. Eller att de kör tag och ja, då försvinner ju upplägget med Flair. Sen kan ju Arn Anderson komma in och möta andra. Ja, men det är ändå det här att Flair ska faktiskt få sin revansch. Han måste ju få en chans att ge tillbaka, för att han åkte ju på stryk. Det kan ju vara så att Arn kommer in och hjälper honom med ett curry också. På ett ful sätt så att, ja, de... Alltså att de förlåter varandra. Ja, de kvittar, förstår du? De förlåter varandra och grisar fortfarande bara två. Ja, det är möjligt. Man har ju sett några fighter, så jag börjar spåna i mycket upplägg. Men det är ju inget omöjligt upplägg. Åh, oh, nej. Och vi ser, ja, kolla, han taggar i alla fall. Precis, det vi ser på filmen, han håller fast honom bakifrån som är absolut förbjudet. Oj, oj. Men det var som vi sa på Folkbror, han har lärt sig att slå örfil i alla fall. Ja, han är med i örfilsklubben. Han var lite låg där. Ja. Men det var precis som förra, jag tror de var avsiktligt låg alltså, för att han ska få lite komma in i det. Filmen agerar bra där, tycker jag. Lyssna på publiken, de reagerar. Ja, det är såna här brottare, det är såna här brottare som Armstrong-brorsorna behöver möta. Ja, precis. Som ger den delen de inte har, profildelen. Resten sköter de ju själva med brottning. Åh, vilken råsop. En tag där faktiskt. Och kör fast. Arn kommer bulldoggen, han gillar... Oj, ja, ja, men det gjorde de bra den. Även om det var en ruffare, va, men... Först en doja bak på låret och sen mötte han en close Det var player. Faktiskt ingen rufflare, för att Arn Anderson skulle kommit in där. Jo, men de hann väl inte... Jo, de gjorde en tag innan. Jaha, ja. De gjorde en tag under tiden som han var uppe i luften där filmen. Då blev inte greppet lika bra. Men, menar, när det inte var någon fusk, då var det inte bra. Nej, ja, men som bädringar. Nej, ja, jo, det var så runt där. Nej, det syns ju på filmen. Han gör inget försök att bli ansedd som god guy. Nej. Men han gör klara försök att bli ansedd som bad. Nu är det en sån här slingare. Ja, eller det stämmer, ja. Men står han inte väldigt nära för den? Brukar de inte slå den åt andra och lå in istället? Lå in in i ringstorpen är det vanligt att man gör. Men det är ju två olika varianter på den. Ja. Ja, jag tror filmen är god. Vad ska jag. Jag tycker ändå den här fighten har ett bra underhållningsvärde. Det är fart på den. Och ibland känner man att den där gubben ska inte vara god eller den där ska inte vara bad. Men jag måste säga, jag tycker det funkar med Pillman som bad. Och hjälper Arn Anderson lite grann här i hans abdominal stretch. Arn Anderson går ju mot en ny vår sedan han blev US-mästare där första gången. Eller var det TV-champion? TV-champion. För då hade vi ju tröttnat ihjäl oss på honom och sen blev han bra. Men Arn Anderson är helt klart mycket bättre som bad än som good. Pillman funkar som båda. Kanske något bättre som good möjligt, men verkar funka bra som bad. Men Arn Anderson... Arn Anderson måste vara bad. Han måste vara bad för att det ska vara bra. Han vill ha en tag där, jag vet inte varför. Han hade ju ett bra grepp annars. Oj, han blev grön på örfilen, men får jag inte bak. Jag hoppas att han inte slutar med sina high-flying-grejer som han är så bra på, Pillman. Nej, det tror jag inte. Jag tror att det kan bli fler såna grejer om att han satsar på tag team här igen. Jag hoppas att det blir tag team permanent med honom och Arn Anderson faktiskt ett tag. Men det är bara ett fel som vi har sagt då, att det behövs inte ett bad guy tag team. Nej, tvärtom. Det var väl därför vi kanske satt och spånade om de skulle bli good. Det är ju så konstigt än en gång att i singel är det bara god och nästan inte en badding. Ja, några, men alldeles för stor övervikt på god. Och i
Tag team finns det knappt några god alls, och bara bärringar i topp, i topp, i topp. En konstig blandning. Nu ska vi se någonting från repet där. Det är en sån här rocket launcher. Alltså med hjälp av Arne Andersson. Aj, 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 aj! Du, den där tar rakt in i skrinet. Men det måste Armstrong upp, annars... Ja, Armstrong måste... Han... Jag menar, Scott måste in och tagga Steve här. Lyssna på publiken. Härligt att höra. Härligt att höra när de reagerar sig. Ja, där var det en tagg i alla fall till Arne Andersson. Ja, det var korrekt. Men han är inte intaggad. Jo, han är intaggad. Det är den här Scott, vad heter det här? Steve. Jo då, men det... man langar ut den mellan repen. Nej, men det hade han blivit en tagg innan det. Oj, snyggt. En, två, nej, de får inte torska. De får inte torska. Ja, han måste in med en, vad är det, han kör DDT, ja? Han har sin DDT, ja. Oj, stark! Snurrar runt han snyggt, har han på 117-118 pannor. Oj, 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 vilken höjd som jag sa. Close-line. Brottningsmässigt behöver de ingen hjälp. Det är image-mässigt, profilmässigt, har de ju fått oss. Jag gillar den här fighten, det är yrkesmän i farten. En fot ifrån filmen där. Och en DDT från Arne Andersson. Det är klart, det är klart. Det där måste vara klart. Ja, det är nog klart tyvärr. Tyvärr? Vad är det här? Ja, men det var lite fusk där. Det ska det faktiskt inte vara. Nej, men du. Nej, men jag tycker Armstrong-brorsarna är bra också. De förtjänar mycket faktiskt bra att komma upp. Mycket och bra. Där har vi ett good guy tag team som absolut missgynnas hela tiden, tycker jag. Men Bruno, här gynnas de ju på ett sätt. Att just det som de sviktar i den här... ja, personliga utstrålningen eller att de profil, den fick de ju av de här två och fick mycket utrymme för att brottas bra istället. Och därför när jag säger att jag tyckte den här matchen var toppmatch, då är det inte för att jag tycker ena gänget utan båda gänget. Ja, givetvis. Nej, de gjorde en mycket bra match här, bägge teamen. Ja, visst, alla fyra hade sin del i det, och det lilla som sagt som de behövde hjälp med, det fixade den andra boysen. Och jag måste säga att Arne Andersson och Brian Pillman fungerar som ett tag team jättebra ihop. Men enda männet och tyvärr ett här, Bruno, det är just det att vi har ännu ett kanonbra tag team, och det är ett bad guy tag team. Ja, vi avslutade med en mycket bra match där. Nu är jag livrädd. Alex Wright la av med det här löjliga dansandet, men vad är det med den här disco inferno? Ja, men det är ju ytterligare en dansare som jag ser. Och till din stora fasa kanske, nästa vecka får vi se debuten, då ska han upp i ringen. Det är kanske bättre att han är i ringen än att han är utanför och dansar. Ja, det här ska inte jag. Vi tar tävlingen. Okej, okay. Vi ska alltså ringa de här telefonnumren. Ett för Sverige och ett för Norge. Det är mycket fina priser. Det är enda chansen att vinna de här priserna. Så att ring de här telefonnumren. Hör du, nu har vi kommit ganska långt in i hösten. Och det var då de här resorna skulle dyka upp, Bruno. Ja, men det är inte jag som ansvarar. Det ser lite solbränd ut här. Det är inte jag som ansvarar för resorna. Jag ska ta reda på detta. Jag lovar, ja. Ett par veckor så ska jag ta reda på annars när. Annars får vi ta hand om Stenbäck och snacka med. Hör du, vad lockar vi med nästa vecka? Disco Inferno givetvis, men vänta lite nu. Ja, ja. Vi får faktiskt en Frank-fight nästa vecka. Bra. Frank Andersson kommer ringen. Och så har vi väl en och annan intressant också, bland annat Arne Andersson och Sting om US-titeln. Bra, alltså en mästerfight, och vi har Frankan och Disco Inferno. Det är lite läskigt. Vi ses om en vecka. Allra närmast ska Göran Zachrisson kommentera några höjdpunkter från den senaste tävlingen i Europatouren i Golfmagasinet.